här är jag Emma igen och nu så tänkte jag köra igång en till haul. Och det blir en haul från Shein igen och jag tänkte visa upp 5 set underkläder för att min senaste video som jag la upp, när jag visade upp underkläder helt enkelt, blev väldigt populär, så jag tänker att jag gör en till. Alla underkläder som jag kommer testa kostar under 80 kronor, så stay tuned! Så då tar vi och börjar med den första här då. Jag kan börja med att ta ett varv. Känner att jag hänger tårstrå här. So what I think, I really like this one. Alltså jag gillar den jättemycket. Den här är storlek S, vilket alla underkläder jag kommer testa kommer att vara i. Ska vi börja med underdelen? Vad tycker jag om den? Jag tycker den är jättesöt. Den sitter något tajt, det blir liksom lite fett här som hänger där utanför, men jag tycker den täcker bra här. Här bak, alltså jag vet inte vad det är som händer med snörena, för här börjar det snöret, men så går det över, alltså det blir liksom som ett kors här, men jag tror jag har satt det rätt här. Men jag gillar underdelen, även om den klämmer åt mitt fett något, okej? Okay? Sen vad tycker jag om överdelen? Jag gillar överdelen jättemycket. Det är ingen knäppning här bak. Nu har jag redan avslöjat att jag är på pillar här. Men det är ingen knäppning här bak. Så här ser det ut här bak. Jag gillar snörningen väldigt mycket. Det går inte att på något spänna åt. Men för en gång skulle jag haft problem med att saker och ting har suttit för löst runt om. Men jag tycker den här sitter bra runt om. Kanske till med något tajt. För att jag märker att det blir liksom en liten fettklump här på sidorna. Men jag kan leva med det, okej? Okay? Men annars så tycker jag det känns gött att äntligen ha en topp som sitter bra här. Går som sagt inte att spänna banden. Jag tycker det känns helt okej. Okay. Om jag hade fått välja själv så hade jag velat att det skulle vara ytterligare lite spänt. Men jag tycker ändå att min, även om det inte är tillräckligt mycket spänt, så får jag ändå bra volym. Om vi ska gå tillbaka till öppningen. Hur man öppnar den här så kan vi se här. Det gör man... Här har vi öppningen. Alltså jag kan inte se mig själv i kameran, så jag kan inte gå fram och visa detaljer. Men så öppnar man. Så stänger man. Så det kan ju vara lite sexigt om man träffar en kille. Om man nu har fina bröst. Jag har inte jag, så jag skulle aldrig ta med den här under sex. Men om man är en sån person som egentligen gör, så kan man liksom bara... Vad fan? Så då går vi in på nästa. Och det är denna. Tar ett varv. Så, vad tycker jag? Jag tycker den här är okej, kan vi börja med att säga. Om vi ska gå in på underdelen av del på dräkten. Underdelen, alltså här står det ju hot artist. Alltså jag vet inte riktigt vad de menar med det. Jag tycker inte, I don't know varför jag köpte den här egentligen, okej. Underdelen, alltså vad är det som händer här? Den här, jag lovar, det här bak sitter lappen. Den här delen är lite större, men lappen sitter ju här bak, så att det är så här korvigt här. Så att det, jag kan inte byta sida, för att det här känner jag är på gränsen till för liten. Alltså jag fick fixa alltså mina nedre regioner så att de skulle få plats här i. Liksom, jag har liksom klämt in dem i den här tygbiten liksom. Dansar jag runt nu så kommer garanterat en läpp typ trilla ur. Men alltså det här är verkligen en gränsfall, känner jag. Men det är väl lite sexigt eller sött också. Här bak, alltså jag gillar inte med att den sitter för tajt på mig. Alltså jag har mycket fett här på höfterna så att det klämmer åt, så att det här ser ju inte sexigt ut liksom. Överdelen, vad känner jag kring den? Så här ser den ut här bak. Den sitter helt okej, okay. Runt om så sitter den bra tycker jag, men... det går inte att spänna någonstans, men kuperna är något för stora. Man kan se att det liksom blir överflöd med tyg här. Alltså hade den här överdelen funkat för någon som har en större byst än mig. Alltså någon, den här hade nog suttit perfekt på någon som har typ en C-kupa, kan jag tänka mig. Så går vi in på den här röda. Eller det här röda underkläderna. Så tycker jag. Helheten. Spontant så tycker jag att det här är helt okej. Vi kan ta och börja med underdelen. Gud vad den här rosetten typ spretar här, känner jag. Jag är nöjd med underdelen. Här är en underdel som täcker.
lite mer, vilket jag ändå kan tycka är gött, men den är fortfarande sexig. Vi kan gå över till, och jag gillar att den inte är, den sitter inte så tajt, den liksom smeker min kropp, så att jag tycker trosorna sitter jättebra. Om vi går över till underdelen, kan ta ett varv här. Här är en underdel med en riktig bygel. Och det går att spänna här också, vilket jag har gjort. Så vad tycker jag om den? Jag tycker runt om, alltså den känns bra runt om. Jag har spänt in på så långt in man kan här, så jag tycker den känns bra runt om. Men kuperna är dessvärre något stora. By the way, alltså här inuti, ni kan nog inte se, men det är liksom så här små prickar typ, I don't know, whatever. Kuperna är tyvärr något stora, jag har typ A/B-kupa. Jag tror dessa hade suttit bättre på någon med typ en fast B-kupa, kanske en lös C-kupa, I don't know. Men nej, alltså jag vet inte om jag kanske spänner åt ännu lite mer här, så kanske det går. Eller om jag typ fixar brösten så att de sitter liksom, I don't know, okay. I alla fall innan min mens så händer det ibland att mina bröst fullnar upp lite granna och blir lite ömma. Då kanske den här sitter bättre, men nej, alltså det här känns inte mega sexigt. Ja, att det liksom blir en lucka här. Nej, så jag är inte helt nöjd med överdelen faktiskt, men underdelen får full poäng. Så då går vi in på den näst sista här då. Tar jag med ett varv. Så vad tycker jag? Spontant, I don't know, vi kan gå in på underdelen och överdelen på en gång tycker jag. Vad tycker jag om underdelen? Den är väl söt, den har potential, men på mig så känner jag att den sitter för tight. Det känns inte helt bra här i skrevet heller, faktiskt. Känns lite konstigt. Men den sitter för tight, fettet hänger över här, en iron like där. Okej, jag tycker den sitter för tight helt enkelt. Jag gillar inte känslan liksom. Känns inte som att den är så stretchig av sig heller. Överdelen, vad tycker jag om den? Den gillar jag jättemycket. Jag tycker den sitter jättestabilt. Jag har spänt åt den på det tajtaste man kan. Och jag, man kan även spänna åt de här spännena här bak. Och det har jag också gjort. Så att jag känner att den sitter, mina bröst sitter stabilt där de ska liksom, de kommer inte trilla ur om jag rör på mig. Det är ingen bygel på den här heller och jag gillar egentligen inte bygel-BH så mycket, så trots att det inte är någon bygel på den här så får jag ändå liksom lite volym i mina bröst. Det är en liten detalj här, jag kan inte gå fram till kameran för jag kan inte se mig själv, men det är en liten detalj här med en guldgrej. Och jag tippar på att det egentligen ska vara en diamant här. Men det är ingen diamant, så för jag tycker det vore konstigt om det inte skulle vara en diamant. Och skulle det bara hänga en guldgrej här. Jag tippar på att det ska vara en diamant där, men att den har trillat av. Så att det är ju minus. Ja, men underdelen minus, överdelen plus. Jag gillar överdelen jättemycket. Jag glömmer att nämna det, men i alla grejer jag testat hittills, eller förutom den gråa, så har det varit padding igen, om man ska säga. Och det är det, även den här, och det kan man ju se här. Jag kan ju liksom till med föra bort den här, men man kan inte på något sätt ta bort paddingen på någon av de grejerna jag har testat. Och i den här, alltså man känner att det är lite tjockare padding precis här än vad det är här ute på kanterna. Så obviously så gör det så att mina bröst ser något större ut än vad de egentligen är. Så då går vi in på den allra sista underklädesättet. Ska vi ta och börja med underdelen. Vad tycker jag om den? Jag tycker den känns väldigt bekväm. Ännu gång en underdel som täcker lite mer. Jag tycker den känns väldigt bra och den är väldigt söt också. Det jag inte gillar helt är den här lilla svarta detaljen. Det är lite rosett här. Varför har de lagt till den? Det är inga svarta detaljer på överdelen. Varför har de lagt till den här lilla rosetten? Jag tycker att man hade kunnat skippa den här så hade det sett bättre ut. Så jag är nöjd med underdelen. Överdelen, vad tycker jag om den om jag tar det till varv? Här har vi, det är väl en fjäril här bak va? Och man kan även spänna åt här. Och det är ännu en gång en öppning här framme och det är en typ av öppning som jag aldrig har varit med om tidigare. Det är magneter här.
Så öppnar man upp sådär. Det är jättemycket padding i de här. Så på den tjockaste delen, vilket är här under, vilket jag antar att de lägger mycket där för att det ska typ ge volym så här. Men alltså det är typ så här tjockt lager med bara padding. Och det går inte att ta ut paddingen. Jag tycker det här, de sitter okej. Jag vet att det skulle sitta ytterligare lite tajtare kanske. Men det funkar och jag har spänt åt banden här. Någonting som jag inte nämnde med den röda BH:n, vilket man även kan göra på denna, är att man kan ta loss banden. Så jag tänker att jag ska testa att göra det och så ser vi vad jag tycker då. Så nu såg jag av banden och ja, banden är det enda som håller den här BH:n vid liv. Eller alltså, det blir jättestora luckor här emellan, så det här är absolut inte en look med som jag hade kunnat gå med. Nej. Kanske med något för med ett par fastare bröst. Så nu har jag testat alla underkläder, så vad tycker jag om det här köpet? Jag är ännu en gång nöjd med det här köpet. Jag fick leveransen relativt snabbt. Och alla de här underkläderna kostade ju under 80 kronor styck, så det tycker jag är guld värt. Sedan, även om allting inte satt perfekt, så var det ju ändå kanske att överdelen satt bra, men kanske underdelen satt mindre bra. Ingenting satt ju förfärligt. Jag menar, alla de här grejerna som jag fick i det här köpet kommer jag att kunna använda vid något tillfälle. Det var ingenting som satt så dåligt att jag kände att nej, det här måste jag slänga eller ge bort. Jag ska försöka länka det mesta om det finns kvar. Shein har en tendens att byta sortiment ofta, verkar det som. Men om varorna finns kvar så länkar jag dem som sagt kvar. För er som gillar den här typen av videor så har jag nyheter till er. Ni behöver inte vänta länge till, utan på måndag så kommer det komma upp en till haul där jag testar bikinisar. Men tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Hoppas att ni fann den underhållande. Och klicka gärna på gilla-symbolen om ni vill att jag ska filma en sån här video igen. Följ gärna mig på Instagram och TikTok, heter samma sak där, ensamast. Och prenumerera gärna på min kanal för att inte missa när jag laddar upp nya videoklipp. Ha det nu så bra, så ses vi nästa gång igen. Bye!